Nu så visslar vi igång säsongen 2023 också. Hemmalaget i de gula mot Gripen Trollhättan här i första matchen. Tidig notifiering kring hur hörnspelet och Vetlanda kommer att ta hand om den här inledningen. Hörnan kommer och så kommer avslut och då har vi första målet. Vetlanda tar ledningen. Och det är Filip Bringe som får bollen i bra fart. Här då. Ja, där kommer också avslutet och det är mål. Två hörnmål, vi har 1-1. Han har gjort det bra såklart. Han blev ju årets junior här. Så först ska vi titta till Kalander. Ja, det är en signal här för Kalander. Frislag, så är det. Straff såklart. Här är Gratchev med möjligheten att vända på det för Gripen och lyckas. Han sätter den, Gratchev, till 2-1. Och bortalaget har vänt. Så bör den här sitta. Här kommer Esplund med hörnan. Här kommer skott också. Det är 3-1. Ja, det är makalöst. Gripen utökar. Ja, lyckas vinna bollen här. Här finns nu möjligheten. Fin passning också, men tar det, är straff igen. Den här gången är det Vetlanda som får straff. Filip Bringe för 3-2. Nej, räddning. Och på returen då? På returen. Ja, räddning där också. Han gör en makalös dubbelräddning. Och näven i luften också. Här kommer hörnan då. Slås tidigt och på returen. Ja, där finns möjligheten och där kommer också reduceringen. Med knappt 10 minuter kvar av den första halvleken kommer reduceringen. Frislag här, ganska misslyckat. Arvidsson är där. Den där hinner ta sig fram. Ingen signal. Den kommer här, signalen. Och det är en ny straff. Gratchev i mål. Men det är inte långt borta att han tar den finländske målvakten. Själva uttryckte det bara 5 matcher för Gripen-spelarens tilltag. Här finns möjligheten till tidig reducering och den kommer också. Ja, det är en slumpartad boll. Det är en olycklig retur, det får vi väl säga. Skog lyckas inte hålla bollen. Ja, hela vägen för Ljung. Ljung! Och passningen här och på returen då. Skog lyckas inte hålla den. 4-4. Ljung med förarbetet. Fedorov med sitt andra. Ikväll 4 lika. Han har väl gjort flera tusen mål från såna där lägen, men den här gången så studsar bollen ifrån och då finns det ingenting mer än att titta på Fedorov som gör det här. Fedorov! Ja, men titta på Fedorov och Karlström leka bandy. Vetlanda har vänt. Ja, Isalje får fram den passningen och snett bakåt också. Här är läget för 6-4. Aj, vad läckert spelat när Vetlanda drygar ut. Plötsligt får vi se Rauhan Isaljev. Hemmelinen försöker få fram den här bollen snabbt för reduceringen kommer direkt. Reduceringen kommer direkt. Arvidsson. Petersson. Petersson blir det som nyper till och på returen. Två gånger om. Här är bollen fortsatt. Och så kommer lyftningen in. Den är där någonstans i gröten och där kommer 6-6. Helt plötsligt hittar Gripen möjligheten. Helt plötsligt gör Gripen 6-6.
och uppviglingsmaner framför hemma supportrarna. Fyra man kvitterat i Hydro Arena. Reducerat manskap, här kommer bollen in och här kommer bollen och där är också returen. Avslut och det är strax utanför. Det är så nära när Bringe återigen testar. När han återigen testar, men det vill sig inte. Det slutar 6-6 i Hydro Arena. Det slutar 6-6.